450 bilar och ett 30-tal motorcyklar från 80-talet kom till Träffpunkt 80 på Grytsbergs säteri i Stjärnhov. I år fanns en särskild avdelning för vita bilar, 80-talets stora modefärg. Många extrema bilar som är vita nu tycker jag ser vi i motorvärlden. Så till och med Ferrari har ju vita bilar nu. Så det är väl lite grann inne nu igen. Men det här är ju en gammal bil så det går igen. Det är en fin bit, en varm bit. Mm. Så det känns bra. Har det varit mer fel när du köpte den på 90-talet? Mer fel med vitt? Ja. Nej, jag har alltid tyckt om den i vitt. Det har jag gjort. Nej, jag är inte säker om det är Carrera Vita eller något sånt där. Väldigt bra fråga. Alltså, jag tror inte det är California Vita utan det heter någonting annat. Alpinvit. Alpinmajs. När färgen är den gemensamma faktorn så uppstår märkliga möten. Bredvid prestandaikonen BMW M3 kan familjeförflyttaren Nissan Prairie hamna. Just de osannolika överlevarna är kanske det roligaste med Träffpunkt 80. Alla har de en särskild historia. Som den här extremt välputsade Volvo 740 herrgårdsvagnen. Det beror ju på att mina föräldrar köpte den. Alltså när vi tre brorsor och vi var lite äldre när de fick den. Så att det hade varit en småbarnsbil överhuvudtaget. Utan, så att vi flyttade hemifrån ganska fort. Så att de har haft den själva i sig i 20 år. Rullat kanske 300-400 mil per år. Så den har aldrig blivit sliten som en familjekombi helt enkelt. 80-talarna är på god väg att gå varvet runt. Från snygga till föråldrade till tidlöst snygga. Inte minst gäller det ombyggda bilar som den här sänderutrustade Volkswagen Golf 2an. Har du ångrat någon gång att du byggde om den? På sätt och vis gör man ju det. För att man vill ju egentligen ha en standard. För att så var ju ett tag. Men samtidigt har det ju blivit nu. Så nu har det ju blivit inne igen. Nytt för i år på Träffpunkt 80 var att man kunde bli proffsfotograferad vid sin bil i 80-talsmiljö.